Tjena, tjena. Här står jag och sminkar mig med papillotter inför bokmässan. Det ska bli så roligt. Jag planerar på att ha på mig en grå kostym. Jag tror det blir väldigt snyggt och ha lite ögonskugga. Så sminket syns inte lika mycket i tv. Så nu kan man verkligen plattra på. Alltså tänk liksom som en jäkla stor Berlinmur. Så mycket smink kan man ha på. Skriver lite lapp här snabbt, det är klart man måste tacka. Nu står vi här och förbereder oss inför vårt deltagande i bokmässan. Sara? Absolut, vi är helt taggade. Ja, hur känns det? Ja, det känns jättebra. Det är en kanonmorgon i Göteborg. Det ska bli riktigt roligt att komma till bokmässan på riktigt och inte digitalt. Åh, vad roligt. Hur känns det? Jag springer in och bara gör en liten så här så att de känner att de... Här har vi bott då över en natt. Vi gör bara lite en film här för liksom hur hotellet ser ut. Och här har vi då Sara igen. Och vi väntar fortfarande på taxin, den kommer snart. Vad tycker du är viktigast som lärare liksom att representera för allmänheten? Att det är ett otroligt tufft jobb. Det är ett mycket komplext och svårt jobb, men fantastiskt roligt när man lyckas. Jag älskar så att spårvagnen kommer precis. Du skulle ta ett spårvagn istället. Här sitter. Nej. Nej, vi har världens teknik i diskussion med taxichauffören. Och han är då smartare än GPSen och det älskar vi. Människan i fokus. Så är det. I digitaliseringen. Vi av läromedel och när gör du inte det? Alltså jag känner mig mer som Pernilla Wahlgren när jag sitter här och filmar på bilen. Så jag kan inte fokusera. Nej men när jag det blir helt sjukt då. Som en sån taxiresa. Nej, men jag har läromedel när jag känner att eleverna behöver det. Framförallt om det är stökigt i en klass. Då är alltid papper och penna, back to basic, det som man måste börja med. Men i andra klasser, när de följer och de fungerar, så behöver man inte ha det. De kan man undervisa på månen om man vill. Men... Det är härligt. Det är ljus framtid. Nej, men, och hur gör man då för att liksom hitta rätt lektionsupplägg och läromedel snabbt? Det är snabbt. Det som är lärarens profession. Det är det vi har gått 4,5 års universitetsutbildning för att lära oss faktiskt. Så det är inte bara så att det är så himla enkelt. Utan det, där, det är det som är hantverket. Att hitta just det där. Det är det som är det svåra. Det är det som är grejen liksom. Och vad är ditt tips då på att hitta bästa möjliga på bästa, snabbaste tid? Så att man inte... Jag vet inte riktigt. Man måste väl känna sina elever så att man, det finns inget tips egentligen. Utan man måste veta, man måste känna sina elever för att kunna ge tips om det. Känn dina elever är mitt... Nu är det framme ser det ut som. Wow! Fast man är van vid att... Och titta, här är Liseberg. Oh. Så är tjänsten att undervisa. Så är det att undervisa, Beata. Det kan börja dalbana upp och ner. Det är det här vi ska vara med på, Åsa Fahlén. Nu kör vi! Det kommer ta så lång tid att vara med Beata idag för hon ska fota allt. Gå in! Så blir det fint. Nu förbereder vi här inför bokmässan. Här är lärarscenen och här är älskade Charlotte. Shit, jag får fast mig i slanden. Ja, och här pågår diskussioner. Det kändes inget här uppe ju. Nej. Här.